jag tror att det ser bra ut. Vi alla är taggade och liksom, vi är här för att försöka vinna och spela vårt bästa. Nej, men jag tror att det tar in allt det där och ha kul samtidigt som vi är här för att som tävla och göra vårt bästa varje match och bli bättre och bättre för varje dag som går. Och farsan kommer med några tips? Nej, inte än. Jag får se när jag kommer ner. Hur är OSB då, tycker du? Jag tycker det är jättebra. Så det var kul att komma in och få se allting och hur det är. Man har inte haft någon aning om hur det ska vara, man har bara hört grejer, så det var jättekul att komma hit. Ja, det är ganska givet. Nej, jag och Viggan bor tillsammans så det är kul faktiskt. Det var länge sedan någon av oss hade roommates. Speciellt när man har en roommate som man trivs jättebra med så blir det extra roligt. Så det har gått bra hittills. Det känns bra. OS-byn är trevlig. Det är en atmosfär och en omgivning som inte är det vanliga. Så att det är bara kul. Jag har sett sängarna där. Ryms Viktor i dem? Ja, hans fötter sträcker precis inte ut. Så att han såg bättre än mig i natt, så att det går kalas. Vem har mest mandat av er då? Bestämma liksom vem väljer säng först och garderob först? Nej, det blev ganska organiskt faktiskt. Så att det var ingen som behövde bestämma någonting. Sen som det väl kom till kritan så har jag 6 månader på han. Så att jag är lite äldre, så att då får det bli jag. Gustav Forsling jämförde det här med att bo i OSB när ni var och spelade hockeycuper som ungdomar. Hur skulle du säga? Ja, men det är ju lite så. Det är en annorlunda upplevelse för oss. Det är nästan så det tar den tillbaka till juniortiderna. Så att det är bara roligt. Nu var det ju väldigt länge sedan vi hade den känslan, så att det är inte jätteglamoröst och det är inte någonting som är vårt vardagsliv, men det är samtidigt någonting som är väldigt speciellt, så att det blir väldigt kul och simpelt på något sätt, så det blir lättare att lösa allting. Så det är givetvis väldigt kul att han har löst hela sin resa och att han kan vara med här, inte bara för hans egen skull, vilket är det viktigaste, utan för oss också. Som jag sa innan så jag har haft tur att spela med han förra OS och World Cup och känt han herrans länge, och han är en otroligt bra människa och han är någon som svenska ishockeylandslaget behöver, och vi behöver fler av han. Ja, det är klart man var alltid. Så fort när han blev skadad där så såg man att det såg inte så roligt ut. Men vi har varit i kontakt sedan dag 2 skulle jag säga när det hände, och han har varit väldigt positiv och väldigt driven i att han skulle komma hit. Och så fort han sa det så hade jag inga oroningar om att han inte skulle vara här. Så att det är givetvis väldigt kul att allting löste sig som det var planerat och som man ville. Och det är bara kul att han är här och att han känner sig så pass bra som han gör. Du kanske ingen kille? Ja, jag har inte så jättebra koll på han faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Han har ju spelat på västkusten i mestadelen där. Ung kille. Känner ju Alexander Sten ganska bra, så jag har pratat med han en hel del och han säger goda saker om han, så att jag tar han på hans ord. Så att det kommer nog bli jättebra. Så att vi har fått 2 dagar ihop här och det ska bli kul att lära känna han och alla andra som man inte har träffat så pass mycket, speciellt de yngre. Så att han är här för en anledning och det är inget lätt lag att slå sig in, så att det kommer nog bli jättebra, tror jag. Hur är det att ha en sån? Veckan eller så. Och tillät mig själv och tycker lite synd om mig själv där, snubblat på målsnöret, och då trodde jag väl kanske inte att jag hade en chans att komma hit. Och sen kom bättringsvägen och började må bättre rätt fort, och då, till skillnad från min knäskada där det kunde ta liksom månader ibland för att man skulle känna framsteg, så med den här skadan så kändes det som att det var bättre och bättre för varje dag som gick där ett tag. Så att kul att det gick vägen, och det var kul att ringa Sam och Josef för ett par veckor sedan och säga att det här kommer gå bra. Ja, det är väl precis ett dygn nu, men det har gått bra. Det är liksom, igår var man rätt trött och sliten efter en lång resa och ska man hålla sig vaken hela dagen. Och, för våran del var det rätt skönt att åka till träningen och träna. Klockan var nästan 5 när vi började, men det har gått bra.
Du skönt. har hört mycket om sängarna. Ja, sängarna är faktiskt sköna. Så tog jag med mig ett par kuddar också, så det var... det sov rätt bra faktiskt. Och det var väl några som kanske var vakna mitt i natten och då hade de något att kolla på i alla fall. Super Bowl där borta, så att det passade väl rätt bra med timing. Men jag sov jättebra. Det är skönt att vara igång och skönt att känna att man nu börjar närma sig. Vem bor du med? Alexander Wennberg. Hur är det? Så det har gått jättebra. Vi känner varandra sedan tidigare. En annan stockholmare, så vi förstår varandra. Det hade varit värre om det var Rasmus Andersson, då hade det varit lite sådär, men nej. Skämt åsido, det är skönt. Alex och jag känner varandra sedan tidigare och det är bra. Det känns bra. Respekten finns där. Han använder hörlurar när han ska kolla på någon tv-serie än så länge, så att det känns bra. Nej, men det är klart att det är någonting man uppskattar, just den på det sättet man har blivit mottagen tillbaka, så att säga. Tillbaka in i sporten och ligan är där borta, men också här inom Tre Kronor, just att det är många som såklart har hejat på en från distans och känns bra. Men i min värld så är det väl just det jag har gått igenom kommer alltid vara med mig på ett sätt, och det är någonting jag känner stolthet över, och det är kanske när man tittar tillbaka på karriären och förhoppningsvis fortfarande ett gäng år. Det kanske inte är statistiken eller vissa medaljer som betyder mycket, utan det kanske just är att man tog igenom liksom en jäkligt tuff skada på 3 år, så att kanske är det som betyder mest. Vi får se, men förhoppningsvis kommer det kunna konkurrera med Stanley Cup, VM och förhoppningsvis ett OS-guld också. Det är klart att det är en enorm ära att få representera inte bara Tre Kronor men också hela landet och få bära att se på bröstet. Det är kanske ingenting som jag tänker så mycket på eller någonting som förändrar den jag är, utan trygg i rollen. Vi är ett gäng som hade kunnat burit se på bröstet, men för oss inom omklädningsrummet så tror jag att ledarskapet det är inte en, det är inte två, det är inte tre, utan det är ett gäng utav oss som drar det lasset, och för min del så känns det bra. Det är en roll jag är trygg med. Nej, men just det att det har väl kanske pratat om också, att redan att det är en så pass kort turnering och det går inte att ta någon motståndare lätt, utan det gäller att vi förbereder oss på bästa sätt inför varje match. Jag menar, jag kommer ihåg i Sochi så slog väl Schweiz 1-0 tror jag i första matchen. Och det är väl egentligen det vi tar med oss, att det kommer bli tufft i varje match. Och sen gäller det att vi blir bättre och bättre ju längre turneringen går, och att vi försöker få det att stämma så fort som möjligt. Och jag tror att det är ett gäng lag som kan vinna den här turneringen.